Så har jag ett lådogram som visar spridningen på 13 stycken tal. Och ger exempel på vilka tal det kan vara och skriver dem i storleksordning. Och jag ska markera Q1, Q2 och Q3. Och då tittar vi här. Jag ser minsta värdet här är 30. Så det jag kan göra det är att helt enkelt ta och markera 13 stycken sådana här. 3, 4, 5, 6, 7 8 9 10 12 13 13 stycken sådana här streck och det minsta talet är 30 så då skriver jag talet 30 där och största talet här det är vid 85 så då skriver jag 85 där och så sen så hittar jag medianen den ligger ju vid 70 så det är det mittersta talet och har jag 13 tal, så kan jag leta reda på det genom att hitta det sjunde talet från antingen vänster eller höger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Här måste vi ha median. Median. Och det är ju detsamma som Q2 så för vi ser att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 tal som är större än medianen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tal som är mindre än medianen. Och medianen den ligger vid 70. Så då skriver vi det. Och sen här då så har jag Q3. Det ligger vid 80. Så om vi tittar på den här överhalvan halvan. Så medianen på den. Och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 tal. Så då hamnar ju den här mellan de där två talen. Så här har vi Q3, den övre kvartilen. Sådär. Och nu för att inte göra det komplicerat för oss. Så man ska ju räkna medelvärde på de här men om man sätter samma Värde som man får här när man läser av var någonstans den övre kvartilen är. Då får man ju att medelvärdet det blir, eh, det blir 80. här då. Sådär. Och sen då så gör man likadant här. Man hittar reda på var Q1 är och det måste ju vara Här mellan Jag har 1, 2, 3 tal där och ett, 2, 3 tal här. Så här har jag Q1, alltså nedre. Till. Sådär. Och den ser jag mellan 60 och 70. Så den, väljer jag då, eller den ser jag ut att hamna vid 65. Så då väljer jag att skriva 65 där och 65 där. Så! Okej! Okay. Nu får jag välja helt fritt. här. Nu väljer jag vilket tal som helst mellan 30 och 65. Jag får inte välja över 65 och Jag får inte välja under 30 men jag kan välja vilket tal som helst. Jag kan skriva 30 här, eller jag kan skriva 65 här, eller jag kan skriva 43 där som jag har valt. Och så sen mellan det här talet och medianen så får jag skriva vilka tal som helst men det måste vara större eller lika med 65 eller mindre eller lika med 70. Så då kan jag ju antingen skriva 65, 65 eller jag kan skriva 70, där 70. Eller jag kan skriva som jag gör 66 och 68. där. Sådär. Och sen här då så skriver jag tal mellan eller lika med 70. Och mellan eller lika med 70 och 80. Så jag kan välja 72 där och 75 där. Sådär. Och sen här då väljer jag mellan 80 och 85. Och här kan jag välja 81. Sådär. Så då har jag ett alternativ på det här, de här värdena på lådagrammet. Det är inte säkert att alla de här värdena är korrekta. Men det här Q1. Det är säkert att det är på 65. Medianen den är på 70. Och Q3 är på 80. Men med det sagt så är det inte säkert att det största värdet här är 80 och det värdet där är 80. Det är 65, det är 65 utan medelvärdet av de här två talen. Det är 65 och medelvärdet av de två talen är 80. Så de kan, som jag kan egentligen vara bergis på det största värdet 85, medianen 70 och lägsta värdet 30.